Vilka är Houthi-rebellerna i Jemen och vad vill de egentligen? Houthierna är en shia-muslimsk rörelse som grundades på 90-talet. Sedan 2014 har gruppen fört ett inbördeskrig mot Jemens USA- och Saudi-stödda regering. Houthierna stöds i sin tur av Iran och den shia-muslimska gruppen Hezbollah. Gruppen kontrollerar idag en stor del av landet, bland annat huvudstaden och hela Röda havskusten. Houthierna är, precis som Iran, emot USAs och Israels inflytande i Mellanöstern och vill att shia-muslimer ska ha mer inflytande i Jemen. De vill också att norra delen av landet ska ha mer självbestämmande rätt. Kriget i Jemen har beskrivits av FN som det värsta i världen.